NEJ! Köszögetto. Please reinstall the game. Det står på riktigt så. NEJ! Men i alla fall, så då sov jag där. Men det här blir ju en story time, story. Nej, inte det uppe du vanligtvis. Jo, då sov jag uppe. Men då, i alla fall, då sov jag uppe. Jag hade en lång pinne från sängen. Så du stack i röven. Ja, var? Vad tänkte du säga? GTA! Jaha, okej, var du sjuk när du laddade ner det? Nej! Jag har pratat om olika saker. Jaha, ja. Men jag började typ direkt efter skolan. Ja, när då? Men det är jättelänge sedan, jag har väl typ spelat över ett år nu. Jaha, ja. Så jag började dela i klockan 3 någonting där. Mm. Sen tar det hela dagen. Ja. Jag är uppe rätt sent. Håller på med den här pinnen och musen. Och det där är typ bra, för man kan kalla en grej för musen också. Vänta. Är du låt glad? Egentligen det där skriket. Jag börjar med att göra så här, låtsas vara sur. Alltså, Sen blev jag sur med jag höll på att skrika. Okej. Men alltså. Det där vet jag inte. Vad? Okej, du är sur. Vad vill du? Varför du börjar vända dig mot mig? Låter roligt. Jag följer till och med dem. De är support, man ska kunna skriva till dem. Official game recommendation support. Jag vill skriva till dem. Tweet. Nej, jag vill inte tweeta någonting. Det vill du visst. Men kan jag få min mail bara, så är det jätteviktigt. Jag hatar att den försvann. Och jag har haft den sen jag var jätteputteliten. Hur likt? Får jag gå till mail? Så! Om du tar det lugnt. Sign out! Sign in! Bad account! Ta det lugnt. Vänta då! Ta det lugnt. Nej! På Turkiet, okej. Okay. På Twitter! Jag hörde Turkiet. New message! Är du Rockstar! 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 Support! Är du turk eller? Nej. Rockstar Games. Nej! Mm. Då tweetar jag till dem. Nej, det gör jag inte, för jag vill inte att andra ska se min tweet. Oj! Vad fan var det där? Det var min läpp. Ja, okej, jag trodde det var din röv. Mitt namn är Emil Andersson. Kommer ni från Jordanien? Is it correct? Det var för den här micken. The nickname / email and password combination. The password / email and password. Nej, du sa fel. The nickname / email and password combination. You entire pentrap is incorrect. What? Oh my. Jag ska bara försöka se om jag kan messa dem här. New message. Rockstar support. Nej. Inte den person. Nej, det fungerar inte. Då har vi Hulk Helkis, Linus Andersson, Elot Books, vem är Books? Just det. CS Offer. Vem är det här? Boe Krocka. Varför står det Retor där? Oh my god, kolla på den här bilden. Vad är det här? Varför följer jag han? Vem är det? Jag tog den personen. Jaha! Fan, kunde du gå in? Hoppa in! Jag fick ett hopp, det gjorde. Jag tänker ju göra så här också. Ja, men då tänker jag göra så här! Jaha! Jaha! Ja. Jaha! Ja, vi flyr i en dodo. Det här är passande musik. Nyheter.
Jag hoppas att det är safe for the greatest game. Jag passar. Jo. Men så är det. Jag tar en dodo så länge. Det är bra. Jaha! Lugn musik när de skjuter i vans. Nej men... Nej, inte nu! Nej! Jag hör knappt musiken dock, men jag hör lite. Det här är bättre! Jaha... Los Santos! Nej men... Don't strand it. Nej, nu kör vi! Nu kör vi! Är det bara samma? Vad är det för musik? Vad är det här? Ja, det är inte rätt i alla fall. Okej. Det här är nog... Uff, vilken slapp! Nej, nej, nej! Alltså, vad... Vad? Du tycker inte jag har bra musik, va? Nej. Ja, det här var lite bättre. Snoop Dogg. Bättre, ja. Vart... Dodo var det ju så. Oho! Cruising. Nu cruisar vi inte direkt. Jo. Ja, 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 ja. Den heter Truly Alive. Truly Alive. Live, live, live! Woo! Här står den! Äntligen! Den är vi framme! Det är en banan. Ja, det blir bra med banan. Hoppa in nu! Aj, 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 aj! Hoppa in! Hoppa in fort, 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 fort! Min karaktär är väldigt långsam. Jag märker det! Hoppa in! Vänta! Jag är så låg! Fort! In i bananen! Men vänta, så. Aj, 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 aj. Så ska vi in och starta också. Vad är det med rutan? Vad är det med rutan? Jag vet inte, men vi måste starta också. Vi flyger med de här. Det där är väldigt suicide. Jag har glömt bort lite. Jag vet, jag har glömt bort lite. Jag ser knappt något. Kan du vara vår radar? Okej, lite längre ner. Som inte ser. Inte så! Oj, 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 oj! Nej, vänta, så är den just där, den här kan landa på vatten, jag glömde ord. Ja, 3 meter ner till. Nej! Jag sa ner! Vi ska inte landa ännu, jag ser ju vatten. Nej, vad du... Ja, oh, hej, hej! Ska du race eller? Kom då! De är snabbare än oss, du ryker! Får in lite luft i här fram bara. Det kallas AC, ifall du inte visste det! Det är där, jag ser ingenting! Den av ingen börjar brinna. Nej, nej! Jo. Shhh! Det blir bra. Ja, men det är för att vi måste segelflyga om kroppar. Ja, men vi ska behålla polisen. Här är en helikopter! Nej, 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 motorn, du har det här, ja. Klara dig! Klara! Motorn! Motor! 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 Nej! Stötta! Stötta! Kom igen då! Kom igen då! Kom igen då! Det är inte upp på land också! Okej, det är 64 till... Jaha, jag är efter det! Hallå! Nej. Det är 64 dagar till jul. Ja, 64. Ja. Och det är ungefär... Det är exakt 12 dagar. Nej, det är... 64 dagar är ganska exakt 2 dagar. Jajamän! Nej, det är lite mer än 2 månader.
Varför står jag och duschar när jag kommer in? Jag menar en dubbelpump. Åh herre, jag tycker att det är en shotgun. Nej, men jag försöker joina dig igen. Vad, vad gjorde jag där? Vad gjorde min karaktär? Tog. My character is retarded. Hello? Ja. Yeah. Nej, det är en till här. Yeah. Nej, vad gör du? Du bara petar lite på. Jag verkar hoppa. Wee. Sorry guys. Hur man vänder. How you bend I for my motorbike gang. Hello! Car meet up, yes! Car meet... Car meet up! Yeah! Car meet up! Woo! Woohoo! Car meet up! Woo! Car meet up! Woo! Aj! Hoppa av din motorcykel! Ställ dig parkerad! Okej, han måttar! Det där är mot... Nej, vad är det fan? Det är dit då! Jajamän! Här har vi världens snabbaste bil! Ja! Vi kör efter! Gotta go! Hopp! Betrayal! Det ser roligt ut i chatten! Mod! Alright, gotta go! Okej, okay, jag upptäckte det. Expose! Expose! Du kan alltså... Asså dumma! Asså jag hatar de här spelarna! Vad? Går det bra? Men jag hinner inte komma in på någon dum lobby för de dödar mig hela tiden. Vad ska vi köra? Mario! Satan! Jag gör det där, men det spelar ingen roll! Jag får inte komma in i någon lobby! Jaha! Åh, jag träffade han i luften! Nej, han dog! Jag gjorde han låg och sen tog han fall där. Ja, jag förstår inte vad han försöker nu. Aikibo! Okej! Med? Golvet! Nej! Det gör du visst. Nej! Jag hörde på dig. Hjälp! Aj, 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 nej! Det gick av! Vad gick av? Vad gick av? Alltså, jag menar... Nej! Vad där? Jag tar mig. Vänta, menar du att det var sant? Nej! Tyst nu! Vänta, menar du att det var sant det jag sa? Oj!